Okej. Han på Brooks Diner berättade att den vita skåpbilen hade åkt på den sidan av stan där Brookhavens bank ligger. Jag kommer åka förbi där och prata med lite olika folk i affärerna för att se om de vet vilket håll vita skåpbilen åkte åt. På det sättet kommer jag kunna få reda på vilken av Grimms baser Bella befinner sig i. Häng med nu så kör vi! Okej, jag börjar gå in på banken och se om de har sett någonting. Halloj, halloj! Ja, hej och välkommen till Brookhavens bank. Hur kan jag hjälpa dig? Jo, det är så här. Jag kommer från Brookhavens polisstation. Jag heter Nils. Jag håller på att utreda ett fall där en ung kvinna i Brookhaven har försvunnit. Hennes namn är Bella och hon jobbar som YouTuber. Va? Bella? Men henne brukar jag kolla på ju. Men vadå? Vad är det som har hänt? Hur försvann hon? Jo, det är precis det som jag försöker utreda. Jag har pratat med han som jobbar på Brooks Diner. Det ligger precis nära där Bella bor. Han berättar att en vit skåpbil tog med sig Bella därifrån och åkte förbi banken här på den här vägen. Så jag undrar, har du sett en vit skåpbil åka förbi här i lördags ungefär runt klockan 12? Nej, tyvärr. Banken var tyvärr stängd i lördags. Den är bara öppen måndag till fredag. Så jag har inte sett någonting tyvärr. Jag var inte nere i Brookhaven på stan heller. Så jag har inte sett den där skåpbilen. Jag förstår. Nej, men då måste jag förbi och prata med de andra som jobbar här på gatan. Ja, självklart. Jag är ledsen att jag inte kunde vara till mer hjälp. Stort lycka till nu, Nils. Hoppas du hittar de som har tagit Bella. Tack. Jag ska absolut göra mitt bästa. Ha en fin arbetsdag. Hej då. Okej, jag går vidare här på gatan och pratar med nästa person. Det kanske finns någon som kan hjälpa till här på klädaffären. Hallå, hej! Nej, men tjena. Jag ska bara hänga upp några grejer här. Ja, jag är från Brookhavens polisstation. Jag skulle uppskatta om du har tid att prata med mig en liten stund. Nej, men självklart har jag tid för dig, polisen. Vad önskas? Lite nya kläder kanske? Nej, jag önskar absolut inte några nya kläder. Jag arbetar, jag håller på att utreda ett fall där en ung kvinna i Brookhaven har försvunnit. Nej, gud, förlåt. Alltså, jag förstod inte. Jag visste inte att du jobbade. Men hur kan jag hjälpa dig? Vad kan jag göra? Jo, den här unga kvinnan som har försvunnit, det är YouTubern Bella. Du kanske har sett henne. Jo, men jag har sett hennes YouTube-kanal, absolut. Ja, men det var i alla fall i lördag som försvann. Och jag har pratat med en som arbetar på Brooks Diner den dagen, som ligger nära Bellas lägenhet. Han berättar att Bella pratade med en man i mask som hade en vit skåpbil. Och vi misstänker att det är Grimm förstås. Bella hoppade med i skåpbilen och åkte iväg runt klockan 12 i lördags. Han på Brooks Diner berättar att skåpbilen åkte på den här gatan i Brookhaven. Så jag undrar, jobbade du i lördags och såg du någonting? Såg du en vit skåpbil åt vilket håll den åkte? Ja, alltså, jag jobbade i lördags, men nej, jag har inte sett någonting. Jag såg ingen skåpbil. Men jag håller ju mycket på att vika kläder och hänger upp kläder och så pratar jag med kunder som kommer in. Så det är mycket möjligt att den åkt förbi mig och jag inte har sett den. Men jag är hemskt ledsen, jag kan inte hjälpa dig, polisen. Jag förstår. Jag hoppas att det finns någon annan här på gatan som har sett den vita skåpbilen. Jag går vidare, jag tackar så hemskt mycket för att du tog dig tid i alla fall. Ha en fin arbetsdag. Ja, hej då, polisen. Okej, jag går vidare. Okej. Jag hoppas hon kan hjälpa mig här in på Starbucks Coffee nu. Det är nästan min sista chans. Hallå, hallå. Nej, men hej. Välkommen till Starbucks Coffee. Vad önskas? Jag är tyvärr inte här för att fika idag. Jag håller på att utreda ett fall. Det är en ung kvinna i Brookhaven som har försvunnit. Nej, men gud vad läskigt. Vad är det som har hänt egentligen? Det jag vet hittills är att det hände i lördags runt klockan 12. Hon hade haft en väldigt bra dag då hon hade köpt en helt ny bil eftersom hon precis har tagit körkort. Jag har pratat med han som arbetar på Brooks Diner. Han berättade att en vit skåpbil kom och ställdes utanför Bellas hus strax innan hon kom hem. När hon kom dit kom det ut en man i en mask och började prata med henne. En stund efter det så åkte hon med den vita skåpbilen iväg från sitt hem. Men gud, det låter ju typ som den där skurken. Alltså, vad heter han? Grimm, va? Ja, precis. Vi misstänker att det är Grimm som ligger bakom det här. Eller, vi är nästan helt säkra. Allt tyder på det. Men, jag går runt här nu för att fråga om det är någon som har sett den här vita skåpbilen i lördags runt klockan 12 och vet åt vilket håll den åkte. Jag måste veta det för att veta vilken av Grimms baser jag ska leta efter. Jo, men alltså, jag jobbade faktiskt i lördags och jag såg en vit skåpbil åka förbi här utanför. Och den åkte liksom förbi, alltså inte mot banken utan mot andra hållet, mot skolan åkte den. Men gud vad bra att du har sett skåpbilen och vet vilket håll den åkte mot. Mot skolan alltså. Det kommer vara till jättestor hjälp i min utredning. Nu vet jag åt vilket håll jag ska leta efter Grimms bas. Men gud vad bra att jag kunde hjälpa till. Alltså stort lycka till nu i din utredning. Jag hoppas verkligen ni hittar den där Grimm och Bella. Och att ni kan fånga honom och få av honom masken nu. Det är väl generalen som är där under. Ja precis, det stämmer.
Det är våran kära general och jag ska absolut göra mitt bästa för att även fånga Grimm och få av generalen masken så vi får tillbaka honom. Men det kan bli svårt, jag kommer behöva hjälp. Men stort tack för allt du har gjort för oss i alla fall. Nu måste jag åka vidare och leta efter Grimms bas. Ja, stort lycka till nu polisen. Vi ses. Hej då! Okej, vilken tur att det i alla fall var en som hade sett den vita skåpbilen i lördags. Jag åker ner mot skolan och ser om jag ser några fler spår efter skåpbilen. Okej, här är skolan. Vänta, ska vi se, vad är det här? Det här ser precis ut som spåren. I Bellas lägenhet. Och de som var hemma hos familjen Larsberg. Okej, jag åker vidare och ser om jag hittar någon mer. Vi verkar vara på spåren nu i alla fall. Vänta, här på sidan är någonting mer. Okej, ännu mer spår. De är precis här uppe i svängen. Det verkar som att de har svängt upp här. Jag åker upp här och tittar. Okej, det verkar vara här uppe någonstans det finns. Vänta nu, vad är det här? Här är ju spår och... Oh, där är ju skåpbilen! Och det här är någon sorts bunker. Men gud, jag kan inte gå in själv. Jag måste hämta hjälp, fort! Bella verkar vara här inne, jag måste skynda mig. Jag måste fort till stationen och ringa officeren. Hoppas militären kan hjälpa mig ännu en gång. Gud vad bra den här utredningen gick. Jag hittade den verkligen fort. Men nu återstår den stora utmaningen. Och lyckas rädda henne också. Men det ska nog gå bra om jag får lite hjälp. Jag ringer till officeren och hoppas att hon kan hjälpa mig ännu en gång. Det kommer nog gå bra. Se, nu ringer jag. Ja, det är officeren här. Ja, hej officeren. Det här är Nils från Brookhavens polisstation. Hej Nils. Vad har du på hjärtat? Vad är det som händer? Tyvärr så håller jag på att utreda ännu ett fall där jag tror att Grimm är inblandad. Det har försvunnit en ung kvinna från Brookhaven. Åh nej, håller han på nu igen? Berätta mer, vad är det som har hänt? Det handlar om YouTubern Bella. Hon var iväg och köpte en ny bil i lördags. Och sen när hon kom hem så stod en vit skåpbil utanför hennes hus. Det kom en man med en mask och började prata med henne. Efter en stund så åkte hon med skåpbilen iväg från sitt hem. Okej, ja, alltså både vit skåpbil och en man med mask. Ja, helt klart att det här är Grimm. Men vad händer då? Hur långt har du kommit i utredningen? Det har faktiskt gått väldigt bra hittills. Jag fick först hjälp av han på Brooksteiner som berättade allt om skåpbilen. Han berättade också åt vilket håll den åkte. Den åkte på gatan förbi banken i Brookhaven. Sen pratade jag med olika affärer där i Brookhaven och de kunde fortsätta berätta åt vilket håll bilen åkte. Sen hittade jag spår hela vägen fram till en av Grimms bunkrar. Så jag tror jag vet var Bella är någonstans. Men jag kunde inte gå in där själv för det var för farligt att gå själv. Jag förstår, så du behöver alltså hjälp? Ja, precis. Jag tänkte om ni på militären kunde hjälpa mig ännu en gång som ni gjorde förut. Jag är hemskt ledsen, Nils. Vi i militären är inte i Brookhaven just nu. Vi är på träningsläger ute på en ö långt utanför Brookhaven. Vi kommer tyvärr inte kunna komma och hjälpa dig den här gången. Åh nej, det här är inte bra. Hur ska jag kunna klara det här utan hjälp från er på militären? Jag har faktiskt en annan idé. Och det här är någonting som vi inte hade tänkt använda oss av. Faktiskt aldrig, för att vi tänkte att det var för farligt. Men det finns en annan person som skulle kunna hjälpa er. Va? Vem kan det vara? Berätta officeren. Du vet Stella på laboratoriet. Ja, precis. Jo, men hon har hjälpt mig många gånger. Men hon kan ju bara göra olika tester och sånt på labbet. Vad menar du att hon skulle kunna göra? Hon gjorde en gång en dryck som gjorde henne superond först. Och hon blev på Grimm och Krokus lag. Men sen efter det så gjorde hon om drycken. Så att hon fick alla krafterna. Men hon blev inte ond. Hon blev superställa. Vi har sedan pratat om att hon inte ska använda den drycken för att det kan vara farligt. Men jag ser att vi har inget val nu. Du måste ringa till Stella. Be henne ta drycken och bli superställa. Då kommer hon bli både superstark, supersmart och få vissa magiska krafter. Hon kommer kunna hjälpa dig och ta tillbaka Bella. Men gud, superställa. Vågar vi använda den här kraften verkligen? Okej, nej men du har rätt. Jag måste rädda Bella på något sätt. Så jag ringer till Stella och kollar om hon kan tänka sig att ta drycken och hjälpa mig. Tack så jättemycket för tipset, officeren. Och lycka till på ert träningsläger. Ja, stort lycka till du också, Nils. Jag hoppas verkligen att du kommer kunna klara det här med hjälp av superställas hjälp. Vi ses senare. Ring mig om det behövs några mer tips. Hej då. Hej då. Okej. Vi vet vad vi måste göra.